Följ mig. Handikappmodellen. Nej, vi kan gå här. Nej, det kan vi inte alls. Vi kan gå här. Det var en kort dag. Jag ska kolla. Jag sitter ju gärna med de här. Lite osäker på vart vi ska gå, men... Mm, här är jag. Här. Ja. Här tror jag. Yes.